Vänta, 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 min sista headbang. Gör likadant när du klippte också. Tog det bara 2 år för att det här ska bli så här långt? 2,5? Mm, var rätt. Så det tar bara 2 år till det växer ut? Då kör vi upp där, vi kör på här. Det är bad boys 2. Är det okej, Joel? Va? Det är inte lite för mycket kvar då? Jo, jag tänker också det. Men jag har rakgivare, så raka av honom. Great. Lite rakludder och rakgivare. Men jag är helt för att bränna, alltså. Det kommer... Solkräm. Joel, berätta vad som händer. Vilken mini kan vi ha? Jag sätter mig ner på stolen, känner mig lite halvnervös. Men det ska nog bra. Daniel får hålla mig i handen. Vad är det som väntar? Det väntar en hård kamp. På liv och död. Kan du inte säga några fina ord så här mot slutet av dess liv? Ja. Det har ju varit en trevlig vän. När man varit ensam så har man alltid haft det med sig. Men någon gång måste man säga adjö. Och det känns som att det är den tiden nu. Efter 2 långa år. Ah. 2,5. På en halv långa år. Jag vet inte om man ska skratta. Det är någon som är glad. Kolla, han gråter. Jag kommer ihåg första jag sa, första du sa när jag sa att jag skulle spara. Då sa jag, när du väl klipper rätt får jag göra det. Och det har hållit. Det kommer jag ihåg. Nej. Man rinner bara, åh hjälp, nej bara, det är 15, det går inte. Det går inte heller, det är lite här, oj. Det är för tjockt, det är ja, jag mycket. Måste klippa det. Mycket år. Jag måste klippa det. Jag får klippa det först. Adjö. Au. Adjö. Hej då. Shit, vad tjockt. Hallå, hämta bullsaxen! Det är för mycket. Alltså, shit. Vad gör du? Han klipper av lite hud också samtidigt. Inte upp med händerna, Joel. Du får inte röra, du får inte känna ingenting. Inte ens om du åker fram. Blunda. Oj. Sätta mig och spara lite. Jag ser mer som jag bara. Va? Jag är inte med mig. Som sagt, hade jag inte varit en sån principmänniska hade jag ångrat mig för länge sedan. Fast nu är det svårt att ångra sig. Det kan vara kvar sådär, det är ingen fara. Nej, men jag vill ha mig kvar! Alltså, mer än så... Nej, häng ner så. Ja, låt det vara så. Oj. Oh my god. Du kan säga fjolsträng, hör du det där då? Det är mitt hår! Och vilken nej. Underbar precis! Du kan ju säga att det är som en souvenir hem till... Du kan ju lämna den för far! Det var ju skitkul! Han ser ut som en tjej! Ja, han ser mer ut som en tjej så där med långt hår. Det var inte helt... Jo, vänd dig om och kolla på spegeln. Nej, han får inte. Ja, okay. Han får kolla på filmen. Jag kommer fram. Älskling, vad har de gjort med mig? Ser du som en liten tjej? Ja. Han också, alla tre. Du då? Åh, hör du? Man tar mig inte så farligt. Vänta. Alltså det är ju skitkort där. Man hade ju kunnat raka den. Man kunde klippa den raka den. Vad är det så farligt? Har du några kommentarer nu, Joel? Vart är du brösten då? Det här är mitt hår. Jag kan använda det som en kvast. Hur ska man göra basspelaren? Tryck på den vita knappen på sidan av mobilen. Ooh. Ja, det är ursträckan. Så han ser djur. Så... Kan inte bara alltså, klippa ena sidan? Det är lite så här... vad heter det? Andra världskriget. Daniel, jag ska bara in här. Nej, men vi tänker på en liten favoritpolitik. Vad säger du, Daniel? Det här koncentrationsläger.
Annars är det det påminner dig om. Ja. Kul att du tycker det. Kommer du ihåg det, Joel? Ja, när jag var barn, då fick jag... Jag känner knappt igen honom. Du, jag kommer inte känna igen mig själv. Det är det som är läskigt. Jag kommer skrika varje gång jag går förbi spegeln. Bara, skrika av glädje. Ska jag ta närmare? Ditat. Jag är för att du med den andra. He looks like a Nazi. Nej, den förnekt du vill ha. Va? Nej, den förnekt du vill ha. Okej. Okay. Jag tog bros för den andra. Jag trodde att du tog det här jättelilla. Du ska nog lämna på den andra stället. Nej. Skulle du? Nej, nu är det känt. Ja, nu är det känt. Vad är det för kort? Du ser ut som en rasist nu. Tack. Ja, men det växer ut. Rasismen, ja. Ja, rasismen är det här. Du får ju väcka. Vadå Frans, tycker du inte det är bra? Stackars Johan. Det känns som gamla tider. Nej då, det blir jättebra. Han är lite... Aj! Två. Det kändes lite. Det är lite motstånd. Hallå Anna. Oj. Säg inget. Har du också hört ryktena? Nej, det här är det. Man tycker om vad ni är rasist. Hej, Anna Garvar, det är inte ofta. Vad jag älskar ju Anna. Sjung om studentens lyckliga dag. Låt dem oss föjdas i ungdomens år. En klapp av hjärtat från friska slag. Åh, den ljusnande framtid är vår. Inga sommar i våra sinnen bor. Hoppet är vår vän och vi dess framtid tror. När vi knyter förbund i den dund där de härliga lagarna gror. Där de härliga lagarna gror. Hurra! Det är bra, Anna. Han har det i skolan, eller hur? Han har 4 månader. Ja, permanent sommarlov. Nu börjar känna ut som en klor. Var det längst med solen? Vad ska jag göra? Ska jag titta? Om du vill. Ja, gör det. Ja. Ja. Så är jag. Det blir inte så kort. Det är inte så kort, nej. Kan du hålla upp din lilla hästsvans så vi får se? Det blev inte så kort, nej. Jag bara tog lite på topparna. Det var jag tänkte säga till mamma. Vad har du gjort med håret? Nej, jag toppar. Det är på topp, ja. Nej, men jag är nöjd. Kul att man är nöjd. Hör ni efter då? Oh shit! Tjena! Tjena! Nej, vad bra! Hur känns det? Ja, det är lite mindre. Lite mindre? Jag förstår. Han bara tog lite i stopparna. Oh shit! Ja, att vi har satt på ditt hår. Eller på ditt huvud. På mitt hår? Nej, det här är håret.